biohazard container location. Fan, de motar mig då. Jävlar, det var vi. Med där ute. Ja, du ser där ute. Frost var där omkring också. Friendly, last operator standing. Tog du kameran där borta? Var det bara den kameran här borta? Helvete, dör han inte om då? Där uppe, jag kommer inte lass... Lägg den ner! Jävla panik! Jag fick ner han!